Ja, hej! Idag tänkte jag göra så här att jag ska försöka att lära ut en av de häftigaste fiollåtar som finns i svensk folkmusik. Hjortingens polska, alltså en polska efter Hjort-Anders, Vingsjö. Den här tycker många fiolspelare låtarnas låt liksom. Den går i A-dur och då ser jag att jag har glömt någonting. Jag har glömt. Jag har glömt den här. En capo. A-dur är ju en bra tonart. Men ska man spela melodi, bastoner och lite ackordstoner på en folkmusiklåt så är G så mycket bättre. Jag har ju D-bas. Och det har jag för att få ett riktigt mörkt D till D-dur-ackordet. G-dur-ackordet som med normalstämning ligger så där, väldigt bekvämt, det hamnar då där. Och då hamnar det där fingret så vinklat så att det dämpar A-strängen. Och det är bra. För den vill jag inte vara med. Lite obekvämt G-dur, men en väldigt bra baston till D-dur-ackordet. Och om man då ska spela i A-dur, då höjer man alltihop ett tonsteg. Och då hamnar man med G-dur-grepp som nu klingar A-dur. Vi gör så här då att jag spelar låten. Sen tar vi ner den i små delar och så sätter vi ihop den igen. Thank you.
ungefär så blir det när man spelar den på gitarr. Jag kan ta det. Om man spelar på fiol så är det ibland gör jag alltså på den här mitten reprisen med ackords grejen. Alltså rytmiserad. Och ibland så kör jag rakt liksom. Det beror på hur mycket intensitet jag vill ha i det. Så det kan variera lite grann. Men nu ska vi titta. Vad är det som händer? Jo, jag har kappor där. Det här blir alltså ett A-dur-ackord. Fortfarande A-dur. Där blir det ett B. E. B. E. Det första reprisen. Det är A. Knepigt.
För det känns ju som att man tar, man, greppen är ju G-dur. Så att om man vill så kan man ta bort den och så kan man lära sig den. G-dur. A. D. A. D. Och så blir det då G med B, C, A5, D, D, G, G till A, A till D. Här kan man nog lägga till en A. Så man kan alltså lära sig den i G-dur. Fast här blir det ju D-dur. Jag börjar känna att det här börjar bli lite för långt, hela alltihop det här. Men jag hoppas att du har fått de delar som du behöver. Vad var det jag tänkte på? Det var någonting. Jo, det var ju utan den här jag skulle visa. Det här. Det är ju faktiskt. Det är ju C-dur-ackordet. Om du tar C-dur-ackordet med pekfingret ledigt, då blir det flytt. Alltså C-dur-skalan med lösa strängar.
se hur skalan utan lösa strängar. Det var det jag tänkte visa. Ja. Usch, nu börjar jag känna mig stressad här. Jag tror att det här har dragit iväg i tid. Jag vill inte att de ska inte vara längre än 20 minuter de här. Men nu vill jag faktiskt spela den här låten. Bara för att. Och det stämmer bättre. Jag har stämt för den här. Okej. Hjortingens polska. Önskar dig lycka till med den här låten. Den här är inte världens lättaste, men kanske världens roligaste. Vi
ses när vi råkas.